Stockholms judiska filmfestival fyller 19 i år. Det började som ett privat initiativ av 3 judiska vänner och är idag en väletablerad filmfestival med hundratals besökare varje år. Men det hela blev möjligt tack vare en olycklig händelse precis här, på den judiska begravningsplatsen. Vi hade funderat länge på hur vi om vi kunde göra någonting kring judisk film och sådär. Så lyckades vi i alla fall skriva ihop en ansökan. Och dagen före Kulturrådet hade sitt möte så var det några nynazister som välte eller skändade gravar på judiska begravningsplatsen. Och det fick ganska mycket uppmärksamhet. Så att dagen efter fick vi, tror jag, 35 000. Och sen ringde Goethe-institutet på eftermiddagen och ville hjälpa till och sådär. Och där satt vi med 35 000. Och en festival som jag plötsligt måste göra. Så det var ju lite tack vare nynazisterna som den kom till. Vi har diskuterat jättemycket vad som är judisk film och det har vi aldrig lyckats enas om så där i detalj. Men alla filmer vi visar har någon typ, de är, vi brukar säga, av judiskt intresse på något sätt. Alltså, meningen med filmer är inte att de ska vara judiska, liksom, att det måste stå skrivet i pannan på folk. Det är inte det som det handlar om, utan vi vill att de ska vara spegla väldigt olika typer av judiskt liv eller av judiska frågor. Så att ibland är det ju väldigt subtilt förstås. Då visade vi ju Fröken Märkvärdig och Karriären och det är egentligen inte så mycket judiskt innehåll i den filmen. Men då hade vi ju Anna Rubin Drange där och pratade just om, finns det något judiskt i den? Och det blev faktiskt ett jätteintressant samtal. Just det här hade jag inte tänkt på, om den var judisk eller inte. Och vad är det och i så fall och så. Och sen så när jag såg den igår så såg jag den liksom med nya ögon och tänker att det är väldigt många ord som återkommer som för mig är förknippat med det judiska på olika sätt. Det här är den enda festival jag går på där man alltid måste avbryta folk i en sorts cocktailparty som bryter ut liksom innan filmen börjar. Och då tänker jag att många känner varandra. Tittar man i praktiken vilka som kommer så är det förstås en stor andel av judisk publik vi har. Och jag tror att festivalen, det känns, jag tror det är därför vi fortsätter också, att den känns viktig för den gruppen också. Vi pratade ju lite om det på festivalen också, det här att man är lite traditionellt judisk, kanske kan sina högtider och firar Shabbos eller Pesach eller de här liksom, judiska högtiderna. Men så finns det många som kanske inte har det och vill ändå på något sätt uttrycka eller vara en del av något. Och då tror jag festivalen är ett jättebra tillfälle att knyta an och träffa liksom, så här, kulturjudar på något sätt. Jeg er nok i højere grad kulturel jøde, og der er en forskel. Jeg holder af de jødiske traditioner. Der er for eksempel maden og højtiderne, som jødisk nytår, Chanukka og Pesach. So it's very hard to point out, I think, exactly what's the culture. So I have to find my own ways to tell what does it mean to have this Jewish background identity and to be a Jew. We have this a special phrase. It came from a theater play called Inden for murene, Inside the Walls. It tells about a story about a Jewish family and a non-Jewish family, and how the Jewish family doesn't tell about their Jewishness. They keep it indoor, and it's very common in Denmark also, and it also for my family. So in the beginning they didn't like at all that I wanted to do this film. Jag tror att det fanns mycket som man inte pratade om då. Till exempel min mamma kom hit som barnflykting när hon var väldigt, väldigt liten från Tyskland. Och blev adopterad i Sverige. Och det fick inte jag reda på förrän jag var i tonåren. Så det var uppenbarligen ingenting som vi pratade om. Jag tror att den svenska judenheten efter andra världskriget var väldigt tyst. Och judiskt var någonting man gärna var hemma.
man inte skyltade med. Och det fanns något väldigt knepigt i det. Men på 90-talet så liksom tog man steget ut ur garderoben och vågade vara judisk även offentligt ute på stan. I think all minorities, all group of people have to tell their own stories to look at themselves in a new way, or to define themselves and to discuss what does it mean to be Jewish, and that's what the film festivals do.